Välkomna till veckans Mike Live. Idag kommer vi gå igenom tee, vi kommer gå igenom fairway, vi kommer gå igenom bunkrar och vi kommer gå igenom greener. Så häng med! Ja, nu är vi på tee här och lite update om läget med teerna från Mike här. Nu har vi kört banan öppen i 2 veckor. Cirka, ja. Vi kan se här, där vi har valt att sätta teerna. Det är lite slitet. Det kommer att läka ihop sen vi har stödsått det. Så det är perfekt när ni står här och trampar så trycker ni ner fröna åt oss. Nu har vi gödslat dem och så vidare. Det ni måste tänka på nu när ni spelar är att ni har 2 klubblängder bakåt med förslagsvis den längsta klubban då. Bra förslag. För att hitta en plätt där du har lite gräs. Men sen, många av slagen peggar upp och du behöver inte ha någon speciellt mycket gräs under om du inte har någon känsla för lite extra gräs under bollen. Ungefär så, ja. Så det vi vill nu är att ni får inte lov att pegga upp utanför T-markeringarna, det vill säga vänster om eller höger om, för att det finns gräs där, utan ni har 2 klubblängder bakåt inom T-markeringarna. Jättebra. Och när det gäller T just nu, då har du, om vi säger 2 tee ute just nu, 57 och 46. Ja. Och det blir inte tills i början på maj att vi släpper på 51 och 61. Vi får se nu vad det här varma vädret tar med sig. Mm. Ser vi nu att vi poppar igång med en ordentlig växlighet här, så kommer vi öppna dem lite tidigare. Okay. Men vi har som mål öppnade i alla fall till 1 maj. Okej, okay. Och slitaget är som det är just nu, så jag förstår att du kommer inte flytta tina. De kommer vara fast ungefär i den här positionen. Vi kommer köra de här tina i den positionen veckan ut i alla fall mot helgen. Sen Bra. Kommer vi börja flytta det som vanligt och använda hela tiden. Kanon, nu har ni fått lite information om tee. Nu ska vi flytta ut oss på fairway. Hoppas det. Häng med. Så, nu är vi framme på fairway på hål nummer 11 och jag har blivit bombarderad av mail och samtal från framförallt medlemmar faktiskt. Och lite provocerande fråga, vad har du gjort till banan? Alltså vi... Det är the million dollar question. Ah, right. Det är så här, för att vi ska få ut den här sanden så behöver vi köra ut den. Och det kan vi, jag tänker inte använda mig av en skottkärra och en skyffel och lägga ut 500 ton sand. Så vi har använt våran dressare och en hyrdmaskin, så har vi lagt ut sanden. Och när vi började lägga ut sanden så var det höst, det var blött, det var mjukt i marken, men vi var tvungna att få ut sanden. Och vi vet att när vi väl kommer in i växtligheten så kommer det läka ihop, det kommer täta till sig. Så det vi har gjort nu då, vi har lagt ut de här 500 ton sanden då, som vi snackade om förra gången också. Över alla spelytor, och så vissa spelytor lite extra då. Så vi stödsått dem här i förra veckan. Och så gödslade vi dem i förra veckan för att komma in i den här värmeperioden som kommer nu vecka, vad är det, vecka 16 va? Ja. Ja. Den får med sig växtligheten så mycket som det bara går, så det läker ihop mycket snabbare. Precis, och vi kan se på vissa, de färger som vi dressade i höstas och sen vinter där innan vi gick på julledighet. Mm. De är nästan rena, sanden har försvunnit med vädret ner i marken. Och vi ska inte heller glömma när ni spelar från fairway, och faktum är på hela spelfältet just nu, då har ni en klubblängdslägesförbättring. Och precis som Mike säger, fairwayna kommer att bli kanonbra. Vi bygger för framtiden och ser till att få en riktigt bra grund på vår fairways. Gräset kommer, ungefär som hans golfspel. Det blir också bättre så småningom. Det tar inte lång tid. Nu kommer värmen äntligen. Bra. Då kör vi bunker.
Ja, nu är vi nere i bunkern och vi lever fortfarande i coronatider. Och vad gäller med våra krattor om vi börjar där? Vi har valt att inte ha krattorna i bunkern tills vi får någonting från Svenska Golfförbundet som ger oss en liten indikation på vad det är som händer med golfen. Vi vill ju måna om sporten liksom och inte att det ska bli någon... De har haft i Storbritannien och andra delar av världen att de stänger ner sporten. Liksom. Mm, precis, ja. Det som gäller är den, vi har kört dem där många gånger förra året. Lite här nu i början av förra filmen. Använd fotkrattan, enkelt. Mm, precis, ja. Ta dina nerborrade fotmärken. Lägg igen dem, släta över det. Där du har slått bollen så det inte är några gropar. Så nästa person som hamnar där du har varit. Jag har ett decent bunkerslag där ute. Så du tänker på de här som kommer in i bunker, sen ska de ut och så kör de så här. Ja, den klassisk. Den klassisk. Men om du ligger där, om du ger med en boll. Tyvärr, min boll ligger där. Din boll ligger där borta, okej. Okay. Men om ni ligger i en sån fotmärke som egentligen ska inte finnas i bunkern, då har ni ett scorekortslägesförbättring därifrån. Så ni får lite lättnad alltså i bunkerna. Och det är perfekt nu när David ändå sprang i ansiktet på bunkern. Det är ju det att vi vill ju att ni går ur bunken på lägsta punkten. Alltså här är det då bakkanten, hela bakkanten. För trampar ni där uppe, ni ser här nu solen ligger på, det torkar ut bunkervallen och bunkerkanten. Och så trampar ni där så kan den rasa, ni förstör för banan och oss som jobbar med det som ska laga det. Men samt att ni kan skada er, att ni trillar ner i bunken och bryter ett ben eller någonting. Och så är golfsäsongen slut. Ja, så det är lite sådana saker vi får tänka på också. Det var sanningen. Nu går vi upp på green och pratar om greenerna. Så. Jag satt den. Lyckas du rädda din trippelbåge där då? Ja, det var inte långt ifrån. Det var en birdie putt faktiskt. Nej, ja, så bra var vi inte. Så bra var det inte. Nu är på green, nästan slut på filmen här. Nu är du puttad ner i hålet. Och vad gäller med flaggstängerna på banan? Samma som vi snackade om tidigare med bunkrarna. Tills vi får någon indikation om vad som kommer hända gällande coronaläget och golfen. Så kommer vi ha flaggorna i. Mm. Vi har satt i lite rörbitar i hålen. Nu kan ni inte se det, men det gör så att bollen kommer lite högre upp så man lätt kan komma ner med fingrarna och pilla upp det utan att behöva ta på allting då. Okej, en fråga, för nu har jag en del som klagar på att hålkanterna ligger alltså för högt upp mot marken. Varför kommer hålkanterna upp? Nu är det så här, vi har ett lite lyxproblem med det här. Mm-hmm. Det är så här att vi har köpt nya koppar och flaggor för säsongen. Mm. Och då är inte de tillräckligt utslitna än, så de glider inte ur så bra. Ska vi göra ett test på den här. Den glider ur. Mm. Man får lite finess. Men grejen är så här att folk då ska ta ur sin boll. Rycker upp den. Men så sitter koppen fast i flaggan. Och då trycker de inte ner den ordentligt. Så då åker vissa gör koppen det, men vissa, upp alltså med flaggan. Precis, för den sitter fast. Enkelt förklarat. Så kontenten av detta, ni rör inte flaggstänger. Nej, det blir lite lättare då. Ja. För allas trevnad, för slår man inte ner den så är det kanske inte du som blir drabbad eftersom det är du som gör det. Precis. Men nästa person som kommer bakom dig kommer bli drabbad. Ja. Och det kan ju vara rädda en birdie eller vad som helst. Ungefär så. Och den här förstås, jag bara visar den så, behöver inte säga något mer. Nej, och flaggorna talar för sig själv också. Ja. Och nu har vi sett här, 2 veckor har vi haft öppet. Visst, vi har haft en hel del sand på greenerna, men det går att se. Går man förbi någonting, en skada, något litet, det kan vara en fläck på greenen, laga det då om du inte hittar det. Mm. För man vet när man landar på greenen, det hör man om inte annat, de är stenhårda nu. Ja, precis. Hur är det med snömögelfläckar? Så det är samma där, som vi har med fairways, liksom, vi väntar in vår växtlighet. Mm. Nu, vi får inte glömma det är tidigt på säsongen, vädret har inte varit med oss, eller rättare sagt temperaturen har inte varit med oss, vilket enkelt förklarat, det är för kallt på nätterna. Ja, precis. Just nu, dagarna har varit helt okej. Men -5 hade vi förra veckan, 2 dagar. Ja. Och det tar oss inte framåt, det tar oss mer bakåt. Mm. Men gräset börjar komma i alla fall. Ja, det börjar komma. Grann. Vi har sett det som vi stödsått för 3 veckor sedan börjar komma. Nu har vi arbetsmoment på greenerna imorgon tisdag. Mm. Eller idag tisdag rättare sagt, då vi släpper den. Så då kommer vi spika dem, vi kan göra småhål och riva lite i fläckarna så vi öppnar upp ytan så att vi kan få
rötter och det nya gräset att kunna etablera sig lite snabbare. Bra. Hur är det med toaletter på banan? Toaletter på banan. I nuläget har vi öppet toaletten på femman, driving rangen samt klubbhustoaletten öppna. Ja. 13 väntar vi lite med för vi har lite problem på den. Hur är det med vatten, påfyllning av vatten vid klubbhusområden? Påfyllning av vatten ska vi försöka få klart till helgen. Bra, jättebra. Annars finns det i källaren eller så kommer det finnas dunkar uppe vid, tvättstationen. Men målet är att vi ska igång vattnet till helgen. Superbra. Grymt, där ni fått kanoninformation om tee, fairway, bunker och green. Så då tackar vi Mike för denna veckans Mike Live och vi kommer igen om ett par veckor med mer information om Hultevalleby Golfklubbs golfbana. Och glöm av att skicka in frågor till David också. Ja, det är lite svårt när vi ska komma på vad vi ska prata om. Precis, mera frågor ska vi ha alltså. Mera frågor. Ja. Tack! Tack!